Tjenare allihopa, tubare, skripen igen i sedan, ja. Sitter vi på min balkong här nu, i bara t-shirt, i 2-3 minusgrader. Men vad gör man inte på sina följare? Man gör ju allt, va? Även i kyla. Och man kan börja yla. Ja, så är det. Jag måste ju sträcka på mig så den syns, så att säga. Jag har som sagt att det är kallt idag. Jag har varit ute med hunden idag på morgonen här. Men nu får det vara bra. Nu ska jag vara inne resten av dagen och det är skönt på det. Jag önskar en trevlig fortsatt söndag och hoppas att jag har det bra och att helgen var trevlig. Och så. Själv har det varit jättebra. Jag mår jättebra. Jag har gett fåglarna mat förut. De är där och käkar både tallbollar och viltfrön och allt vad jag har köpt till dem. Det kostar faktiskt att mata fåglarna, men jag tycker att det är så himla roligt och givande och jag älskar att se naturen och fåglarna, så att det värmer mig verkligen. Jag avstår hellre några kronor och satsar på dem istället. Så att jag har det ganska bra ändå, faktiskt. Ja, det är vissa saker jag skulle vilja ta upp egentligen, men det är för kallt att sitta här och göra det nu. Jag orkar inte göra det. Jag tänker på han är jävla Rövén, han var det programmet hos Milo eller med käringen där. Nu har jag inte själv sett programmet, men jag har ju läst recensioner och vad andra tyckte och tänkte om det. Och det är så någon som skrev så här att det är så ungefär man går på kvartssamtal ungefär med sin fröken. Det är så jävla patetiskt, det är inte klokt alltså. Han är inte kvar för sin hatt, den jävla dödskallen alltså. Han håller ingen hatt heller för det, men det borde han ju ha, för det finns ju hackspettar ute. Som ser en sån där träskalle som han, så då borde han ju passa sig. Men, ja. Nej, det är för kallt, jag får sitta här inne på utöten. Jag tackar för mig och önskar en trevlig söndag. Tjingeling! Det var kallt.